Jag tyckte det var skitbra just med uppgiften i sin helhet. Att det var så mycket element ifrån det vi skulle lära oss i musikteori B som man fick liksom baka in i huvuduppgiften. Man var tvungen att lära sig noter och kunna skriva ner det och liksom kunna förmedla all den informationen som det är i ett stycke till liksom professionella musiker. Och det tror jag är ett stort steg på vägen till att faktiskt jobba med det i framtiden också. Och att kunna ha kontroll och att kunna känna på det lite grann. Liksom, och, Första gången på länge liksom, man har varit så här taggad på en skoluppgift och man från start såg fram emot det redan. Kommer ihåg när de sa det i ettan, bara. Ja, sen är ju musikteori B, när det kommer nästa år så ska vi jobba med stråkkvartett. Man bara. Ja. Holy faktiskt. Vill ni höra oss tillsammans? Ja, jättegärna. Då tar vi från början då. Nog som en dröm inom alla Ja, musiker på något faktiskt. sätt att faktiskt framföra sin musik liksom en riktig stråkkvartett eller sådär liksom. Så det Ja, eller större. är ingen aning om när man började spela musik liksom, så har man aldrig kunnat tänka sig att få jobba på det sättet som sagt med riktig stråkkvartett liksom, och jobba med noter och sådana saker, för då hade man ju ingen aning vad det stod på ett notpapper liksom. Så det är coolt.